Hej grabbar och välkomna till en liten snabb video. Innan vi börjar den här videon så vill jag bara säga att det här kommer bli ett litet test på godis som jag och min brorsa plockade på oss i Amerika. Och ja, den är lite improviserad och lite konstig, men hoppas att ni tycker om den ändå. Enjoy! Jag och min brorsa har plockat på oss lite godis som vi hade inte testat och rita och så idag. Och jag sitter i bilen och spelar in här, så det är dålig mikrofon och dålig ljus, men ni får leva med det här faktiskt. Så vad är då, här har vi vårt utbud. Så att vi har först Milky Way. Det här är något amerikanskt godis som många, jag tror att det är typ som Mars. Så har vi Skittles, det är inte engelskt, amerikanskt längre. Och vi har faktiskt provat innan, men vi tänker äta den ändå för det är gott. Sista också amerikansk godis innan vi kommer in på specialiteterna. Det är Sour Patches. Det verkar ganska gott. Jag är inte jätte hype på sura saker. Jag gillar inte riktigt det, så vi får det. Sen så har vi lite specialiteter här. Så vi börjar med Disneyland specialiteten. Så har vi Longbens Character Gummies. Sen på samma tema så har vi Longbens Gummy Spree Candy. Chewy Spree Candy. Sen har vi Coconut Patties med musbig. Eller något, där tappar jag den. Och sen så har vi från Universal Studios har vi Fudge Flies. Från Harry Potter ställe, Harry Potter, wow. Så, hej Harald. Det här är min brorsa, jag vet inte om ni har sett honom förut. Men okej, ska vi börja med någonting då? Han har redan ätit sig själv. Men vi börjar med den här Milky Way tycker jag. Okej, vi tar på tre då. Ett, två, tre. Det är i princip exakt samma sak som Mars Bar eller Gap. Ja, ni förstår. Nu har vi poäng. Kan man ge 1,5? Alltså helst inte, men det blir jobbigt att det är fel. 6,5. 6,5. Lasersvärd. Jag ger min, exakt, en 7 grässtrån av 10. Nästa sak på listan är då Skittles, tycker jag. Får jag 2? Okay. Eller vill du ha 3? Nej, 2. 2 orange här. Okej, 1, 2, 3. Det här är grej. Jag ska beskriva dem. Sur. Då smakar jag vet inte. Nej, men de är lite... Smakar lite konstgjort för det. Lite. Färgämne. Ja, men de är liksom... Du biter på dem. Och så är de... Det är svårt att förklara. Tuggiga. De är inte så här hårda liksom, och de faller inte sönder utan de är så här, ja. De smälter med munnen. Ja. Okay. Jag ratar 4 av 10 glasbitar. Okej. Okay. Jag ratar om 6 Jodas. Jag är inne på Star Wars tema här. Ja, verkligen. Okej, okay, vi fortsätter här. Då tar vi den här tycker jag. Okej. Okay. There we go. Det är som gummibjörnar fast med musik typ. Oj. Då tar jag en fin då. Okej. Okej. På tre. Ett. Två, tre. Smakar. Det är gummi tycker jag. Det är exakt som gummibjörnar tycker jag. Mm. Bara äppeljuice. Min smak är apelsin. Ja, men det är olika. Ja. Väldigt stark fruktsmak tycker jag. Alltså smak som juice. Men det var gott. De var goda, de var ganska fräscha. Inte jättesöta. Ja, jag ratar 6 av 10 rymdskepp. Nej, det var inte snorigt. Okej, jag ratar... Jag ratar 6,5 stormtroopers. Vad är din... Nej, bara jag vet att det är en halv stormtrooper. Hoppas Rickard är fram till, hoppas att du gjorde ett bra jobb med att redigera en stormtrooper. Okej, nästa på listan tycker jag vi tar fudgeflugor. Så tiny. Men de ser goda ut. De ser goda ut, det ser ut som typ en chokladflugor. Det är chokladflugor. Okej, så bara ta varsin. Okej, 1, 2, 3. Oj, ja, oj. 1, 2, 3. Och nu har jag en attribut. De var jättegoda. Tycker du? Och en vanlig choklad. Ja, det är inte väldigt bra choklad.
Så att jag ratar 5 däck av 10. Vad ratar du då? 4 dockor. Dockor? Vilken typ av dockor? Rosa. Rosa så här tjejdockor. Okay. Vad bra. Då ska vi se. Tycker jag vi tar de här coconut-grejerna. Musubi. Okej, jag tar ett öra. 1, 2, 1. Oj. Det här ser mycket igenom. De är liksom... Det beror på om man gillar kokos. Det är sjukt mycket kokos. Alltså, det var i princip bara kokos rätt igenom. Ja. Jag älskar kokos. Jag ratar 6,5 blinkande röda lampor. Jag ratar 5 den här, vad heter den där onda killen i den nya Star Wars filmen? Kylo Ren. Han. 5 stycken sådana. 5 stycken sådana killar. Okej, perfekt. Då fortsätter vi vidare här på en tour av godis. Ta på Star Patches, precis. Vår vattenmelon är ju. Men det tar vatten. Det var här vattenmelon smakar, precis. 3, 2, 1. Okej. Vattenmelon. Inte särskilt sura skulle jag säga. Det här kommer lite surt. Om ni undrar varför jag gör det här så vill jag reagera så när jag är sur. Jag ratar 4,1. Jävlar. Klockor av 5. Jag tycker de var sjukt. Jag ritar 7 så här BB-8. 7 BB-8 av 10. Av 10. Okej. Då har vi kommit till finalen. Vilket är Chewy Spread Candy av Långben. Okej. Här kör vi. Sådär. 1, 2, 3. Hård. Åh, fy fan. Nej. Nej. Syra. Damn. Hums. Det där var... intressant, måste jag säga. Ja. De var hårda. Lite som Skittles var. Chewy. Mycket surare än Skittles. Och jättesura, verkligen. Tyckte jag i alla fall. Och de var inte goda. Det var inte gott surt, det var bara surt. Inte som citronsurt. Med, nej, men. Vad gör du? Jag ger dem 2 palmer av 3. 10 menar jag. Shit, vad snäll då. Jag kommer ge dem 1 Darth Vader mask. Ja, det är typ. Okej. Från vad? Från vad ingen goda. Okej. Så det var allt för det här lilla sockertestet, skolistestet. Hoppas ni tittar om. Och ja, så jag tycker att ni har det bra. Och så ses vi. Hej då.